Och det kommer vara Kalle Eklund som är grundare av Wiki-projektet Hedemora och ledamot i Hedemoras gammelgård som ska prata. Och det kommer vara Kajsa Hartvik som är digital navigatör på avdelningen Nya medier på Nordiska museet. Och avslutningsvis så kommer Magnus Johansson som är digitaliseringskoordinator vid Världskulturmuseerna tillsammans med Wilhelm Lagerkrantz som är digital utvecklingsstrateg vid Statens historiska museer prata. Så att de kommer ha 15 minuter var. Håll på era frågor så tar vi dem på slutet. Välkomna. Oj. Ja, Kalle Eklund heter jag. Och vill ni kontakta mig så finns det lite möjligheter där. Jag kommer väl finnas kvar här i eftermiddag också. Jag tänkte prata om Wikipedia och QR-koder. Hur det kan användas i hembygdssammanhang och för utveckling av såväl stad som landsbygd. Alla här känner väl säkert inte till Hedemora. Det ligger i södra Dalarna. Det är en kommun som har 15 000 invånare. Lite mindre än hälften bor i stan. Och i staden så har vi en gammelgård som fyllde 100 år förra året. Så att den är alltså ett år äldre än vad Sveriges hembygdsförbund är. QR-koder. De känner ni säkert till. Den här koden, det är en QR-pedia-kod. QR-pedia, det är ett system. Med en QR-kod så kommer man till en sida som är en sluss. Som känner av vilket språk har man på telefonen eller plattan. Och sen skickas man vidare till Wikipedia på rätt språk, om det finns. Annars får man en lista. Här har vi Hedemora. Det finns på 29 språk på Wikipedia. Har man något av de 29 språken inställt på sin telefon, då kommer man till Hedemora på sitt språk. Wikipedia då? Varför är det ett bra verktyg? Det är ju så att Wikipedia är ett uppslagsverk som ständigt växer. Det blir aldrig färdigt. Och det byggs underifrån. Så att vem som helst kan gå in och göra det större hela tiden. Och ändra och rätta. QR-koder används ju även av andra. Som till exempel i Mora. Där har kommunen gjort en vandring med QR-koder. Så man kommer till kommunens hemsida. Men då är det bara kommunen som kan gå in och rätta och ändra och lägga till. Och det är bara på svenska. Något som på senare år har blivit väldigt bra i samhället. Det är en källkritik och en sund skepsis. Inte bara mot Wikipedia utan rent generellt. Men alla vet att ja, Wikipedia det kan ändras imorgon eller redan nästa minut. Så den grejen behöver vi nog inte jobba så mycket på. Utan den sunda skepsisen finns redan. Man vet att ja, det här kan ändras, men det ger en bra bild just nu. Och finns det källor så kan jag kanske lita på dem. Hur började det här projektet då? Jag började skriva på Wikipedia 2006. Och efter det så har jag engagerat mig i Hedemorabygden och på olika sätt få människor med mig och bidra med text och bilder och så. Jag har lett fotoresor runt om i Hedemoratrakten, så kallade Bergslagssafaris, för att få fler bilder till Wikimedia Commons. Och efter det så då har inte bara andra utan även jag upptäckt mer av bygden. Och då
kom jag fram till att vad mycket som inte står i turistbroschyrerna. Hur skulle man kunna förmedla det? Och då fick jag reda på att i Wales så har de ett projekt som heter Monmouthpedia. Och sen fick jag reda på att i Umeå så har de ett som heter Umepedia. Och där använder de såna här QR-pedia-koder. Så ja, men det kanske man kan använda i Hedemora. Hur har de gjort? Ja, de har börjat stort. De har sponsorer, de har samarbetspartners, de har stora listor med hur man går tillväga. Oj, jag är bara själv. Men om man börjar från andra hållet. Om jag skriver en artikel här, en artikel där, börjar lite löst, skapar ett löst ramverk som går att bygga underifrån och upp. Hur går det då? Så jag testade det. Tillsammans med Karin Lövstrand på Hedemora Näringsliv så anordnade vi en serie med någonting vi kallade alternativ turism. Då var det en geocachare och så var det jag som ledde en fotopromenad för att upptäcka detaljer i stadsbilden. Och sen så var det den här med QR-koder som jag ledde. Och då var det inte bara QR-pedia, utan det var för att visa QR-koder. Jag visade en tidtabell på en busshållplats. Jag visade en musikvideo av gruppen Hökartorget på torget Hökartorget. Och lite så. Och det var i juli 2013. I september så då var det en mässa som hette Träffa Hedemora. Och där visade jag också upp det och fick kontakt med folk som jobbar på kommunen, fick bra kontakt med kommunchef, kommunalråd och sånt. Och de blev intresserade. Så låg det väl lite träda under hösten. Men sen i mars 2014, då, jag kan backa ett steg, den här skylten, de hade blivit lite gamla och slitna, så de skulle bytas ut. De hade suttit sedan 2000. Och då frågade de, ja men det här med QR-pedia, när vi ändå ska byta ut skyltarna, kan du visa hur det funkar? Ja visst. Det kunde jag göra. Och då slog sig tanken, men borde man inte kunna använda det här Wikipedia-gemenskapen? Så jag slängde ut frågan på Twitter, på Facebook, på Wikipedias bybrunn. Kan ni hjälpa mig översätta teaterladan? Jag hade skrivit på svenska och en teaterintresserad i Helsingfors hade skrivit på finska. Då tänkte jag, ja, men jag översätter inte till engelska. Frågar om hjälp. På 10 dagar hade det gått från 2 språk till 12. Och här är då, slängde ut frågan på Twitter. Ja, vad det står kanske inte, det är bara att jag ställde ut det. Och sen fick jag hjälp av Axel som är här idag. Ja, som jag fick, det är ett litet exempel. Några exempel på svar jag fick. Det är en som är väldigt aktiv på katalanska Wikipedia. Från Frankrike, Holland. Och från 2 språk till 12. Och sen då? Då provade vi skarpt. På hösten 2014 så kom det en kod upp i Husbyringen. Ni kanske känner till den med Polhemsmuseet och Delavalls media och så. Vid Rällingsbergs gruvor så då satte vi upp en sån här, då tryckte vi in en QR-pedia-kod om Rällingsbergs gruvor i informationstavlan som Husbyringen och länsstyrelsen satt upp. Men då jobbade vi redan på inne i kommunen. Då hade kommunen ett projekt som jag hjälpte till lite med. Och sen hade vi på Hedemora Gammelgård ett annat QR-pedia-projekt.
Så vi invigde dem 2015. Lite olika. Skyltarna ser olika ut. Gammelgården ser vita och Hedemora kommuns är mörkt bruna. För att vi hade ingen samordning. Men de fungerar på samma sätt. Men för att ett projekt ska lyckas så kan man inte vara själv. Man måste ha en bredare approach. Så att jag har pratat med kommunen och det är fortfarande bara på liksom spånstadiet. Men kan man använda det här i olika projekt som språkundervisning till exempel? Kan man läsa på svenska och översätta till sitt modersmål? Hedemora kommun är en av de kommuner som tar emot flest flyktingar per tusen invånare. Så vi har en jättestor resurs för de som vill engagera sig och hjälpa andra. För att man måste skapa en relation till sin bygd för att förstå den. Vad är det jag ser? Och så man kan få fram det. Ja. På det språk man behärskar bäst. Då är det jättebra. Och så får man ju om man är en sån som skriver, vilken kick, kunna hjälpa någon. Och STF, de har ju en slogan, känn ditt land. Känn din bygd, skulle jag säga. Men för att det ska funka också så är fritt internet, eller ja, gratis internet, det är någonting som måste till. För att kommer en utländsk besökare, ni vet alla hur dyrt det är att roma, alltså hur dyrt det är att ha sitt eget internet när man är utomlands. Så att för turismen och för de som inte har 3G, 4G. Så att för stadsutveckling så är fritt internet något som är bra att ha. I fallet Umeå så bjuder Umeå Energi på Wikipedia uppkoppling för att läsa Wikipedia just. Och det är också en lösning. Att det behöver inte vara helt fritt som en del kommuner har. Nu! Prova själva! Ut och starta! Den. Ja, men jag har en mic på mig. Tack Ville, jättebra. Jag har en hel del slides här så att det kommer bli en ganska intensiv presentation. Varmt tack för inbjudan, jätteroligt att vara här. Många bekanta ansikten i publiken. Kajsa Hertig heter jag, jobbar på Nordiska museet, avdelningen Nya medier. Jag ska prata lite grann om Nordiska museets initiativ att börja arbeta med att samla berättelser på tema migration. Migration är ett område som engagerar väldigt många museer just nu.
Samtidigt så finns det en stor utmaning att vara snabbfotad och flexibel i arbetet med att anpassa insamlingsmetoder till den digitala världen. Så att jag ska snabbt försöka dra lite om hur Nordiska museets arbete ser ut på området. Och presentationen har en utgångspunkt i Nordiska museets samarbete med Dagens Nyheter och Migrationsverket. Men det kommer också handla om hur en gammal institution måste anpassa sig till en snabbt föränderlig verklighet och vi måste bli mer flexibla. I november 2016 så lanserade Dagens Nyheter initiativet Refugee Sweden, där man publicerade personliga berättelser från människor på flykt. Berättelserna publicerades på Twitter och Instagram och i papperstidningen. Och i små korta berättelser så skildras flyktingars drivkrafter och önskedrömmar tillsammans med ett porträtt ibland från tiden före flykten. Och Peter Wolodarski på DN säger så här, att bakom begrepp som flyktingström och flyktingkris finns människor. Vi vill lyfta fram dem och ge plats för deras personliga berättelse. Och i ungefär samma veva som Refugee Sweden lanserades så satt vi och lunchade på Nordiska museet och insåg att det här är ju någonting som är väldigt unikt. Unika berättelser förmedlade i sociala digitala kanaler i en för det samtida Sverige ganska ny situation. Och dels är det unikt att en aktör som Dagens Nyheter faktiskt ägnar sig åt den här typen av rapportering. Så vi beslutade oss ganska raskt att ta kontakt med Dagens Nyheter och resultatet blev ett samarbete där nu Nordiska museet har tagit emot och bevarar berättelserna. Samtidigt i höstas då, så blev Nordiska museet också kontaktade av Migrationsverket som skulle lansera ett nytt initiativ, MigTalks. Det är en kommunikationssatsning som syftar till att främja kunskap om migrationen i Sverige. Över 10 olika aktörer medverkar i en samtalsserie. Det är en slags forum för utbyte av information, erfarenheter och perspektiv mellan nya invånare och samhällsaktörer inom media, kultur, idrott, offentlig sektor och civilsamhälle. I projektet ingår kunskapsspridning via olika digitala kanaler och en del andra sidoaktiviteter. Och syftet är att ge medverkande nya uppslag och ingångar för att stödja utvecklingen av egna idéer och arbetssätt. Så här skriver alltså MigTalks själva om projektet. Det här är deras webbplats där de presenterar 100 personliga berättelser. Och det är alltså tema migration generellt, inte flyktingar specifikt, till exempel från Syrien. Så det är en lite bredare perspektiv de vill ge. Berättelserna är gjorda i form av intervjuer. Totalt 100 nya invånare i Sverige som är inflyttade under den senaste femårsperioden involveras inom ramen för MigTalks. Urvalet speglar sammansättningen av migration till Sverige mellan åren 2010 och 2015. Det vill säga andelen som flyttat hit på olika huvudsakliga skäl för bosättning i Sverige och ursprungsregion. Det handlar om skyddsbehov, anknytning till nära anhörig, studier, arbete, återinvandring och fria rörligheten inom EU och EES-området. Så förutom för att vara värd för MigTalks-samtal och medverka i de övriga samtalen så samlar Nordiska museet in alltså de här 100 berättelserna som publicerats. De här berättelserna finns ännu inte överförda till Nordiska museet utan det här sker när projektet är avslutat hos Migrationsverket. Och det som Refugee Sweden och MigTalks har gemensamt är att det handlar om nya aktörer som intresserar sig för personliga berättelser. En stor dagstidning och en myndighet. Och att man nu riktar uppmärksamheten mot personliga berättelser, det handlar ju förstås om att berättelser berättande berör och engagerar. Jag lättare att minnas berättelser än ren statistik. Och så handlar det förstås om vikten av att lyfta fram och synliggöra den enskilda människan. Att lyfta enskilda berättelser, det ligger ju i linje med Nordiska museets arbete. Ända sedan 1920-talet så har museet skickat ut så kallade frågelister som besvarats av enskilda individer för att skildra liv och arbete i Sverige. Och så här kan det se ut i arkivet. Det är en underbar teckning tycker jag. Museet har alltså sänt ut de här frågelisterna sedan 1920-talets slut och idag omfattar samlingen av svar på mer än 460 frågelister i olika ämnen. Det är väldigt analogt, detta stora enorma arkiv. Och nu behöver ju Nordiska museet precis som alla andra anpassa sig till en digitaliserad omvärld. Och det påverkar förstås också arbetet med insamling. Och ett sätt att möta ett ökat behov av digitala verktyg och tjänster i insamlingsarbetet är att gå från tillfälliga digitala insamlingsplattformar och bygga långsiktiga lösningar. Vi har gjort en del försök tidigare, kanske några av er har sett. Vi hade en utställning som hette HÅR 2011-2013 och
Där byggde vi en separat insamlingswebb i WordPress. Men det var ett tillfälligt digitalt projekt, alltså inget långsiktigt hållbart. Men nu har vi alltså webbplatsen minen.se som jag tror många av er känner igen. Det är ett initiativ från Nordiska museet som i samarbete med Norska Kultur-IT producerat en ny tjänst för svenska museer att använda i arbete med insamling av berättelser. Och lite förenklat så ser det ut så här. Det är en väldigt grundläggande funktion. Det finns plats för text och bild, film eller ljud. Enskilda kan lämna berättelser direkt på egen hand genom att gå in på webbplatsen. Organisationer kan ladda upp berättelser som samlats in via andra plattformar. Och vi har, som i fallet Dagens Nyheter och Migrationsverket, berättelser som samlats via andra kanaler och migrerats över till minne.se. Och resultatet blir enskilda berättelser, enskilda personliga berättelser. Det här är ett exempel som en enskild person då loggat in på minnen.se, skapat ett konto och lämnat en egen berättelse, laddat upp ett par bilder. Men på minnen.se finns nu också berättelserna från Refugee Sweden som har migrerats över. Och det är lite handpåläggning i det här, klipp och klistra. För det finns idag ingen automatisk export- eller importfunktion. Så det är som sagt en väldigt grundläggande tjänst som vi nu kommer långsiktigt att jobba vidare med. Samarbetet med Dagens Nyheter har ju lett till att vi har kunnat få in material som jag annars inte hade fått tillgång till, som inte hade nått museet. Och nytt är också att DN levererat material till ett museum och inte bara sina pliktexemplar till Kungliga biblioteket. Här kommer berättelserna också in i en ny kontext tillsammans med andra berättelser på tema migration. Men förstås också andra insamlingsteman. Men jag vill förtydliga också att inom ramen för tema migration så arbetar Nordiska museet inte bara med att samla berättelser på minnen. I initiativet ingår flera metoder som dokumentation, etnografiska observationer med intervjuer. Aktiv dokumentation har skett på Stockholm central kring arbetet med att ta emot flyktingar. Och så har intendenter och fotografer också gjort resa tur och retur med tåg Stockholm-Malmö för att följa resan från Malmö och upp till Stockholm och sen förhoppningsvis så småningom kunna följa upp även resan vidare in i landet. Så att det här är en långsiktig aktivitet och i planerna ingår även en utställning på temat. Vi har nu en grundläggande plattform för arbetet med insamling av berättelser, minnen.se. Vi använder fler digitala verktyg och kanaler för att kommunicera insamlingsarbetet och det är väl kanske främst just nu sociala medier. Vi tror att vi behöver se över alla våra digitala tjänster och verktyg för att se hur vi kan utveckla arbetet. Till exempel appar, större sociala mediekampanjer och så vidare. Så vi har idag nya viktiga samarbetspartners. Vi har en hållbar plattform att bygga vidare på. Vi har 100 års erfarenhet av att samla och dokumentera. Det är något vi förstås måste ta med. Vi ska liksom inte kapa de banden för att vi går över till digitalt. Vi har ungefär 15 års erfarenhet av att använda digitala kanaler. Mestadels för att kommunicera insamling. Vi har även gjort en intern utredning som visar områden som behöver förstärkas inom museet för att klara att skala upp det här arbetet. Några utmaningar förstås. För att effektivt kunna nyttja digitala verktyg, metoder och kanaler i insamlingsarbetet så behöver vi se över alla steg i processen. Samla, spara, det låter lite vanvördigt kanske i den här församlingen men förenklat sett. En utmaning är att se till hur vi kan fånga in berättelser via sociala medier där många idag bygger personliga arkiv, mer eller mindre medvetet. Man berättar, har sina personliga livsberättelser där. Idag kan vi bara klippa och klistra in material från sociala medier. Vi kan också visa bilder som folk delat med oss via Instagram genom hashtags. Men vi behöver se över och ställa en massa frågor kring det här. Varför ska vi samla just det här ämnet, temat? Vilka metoder ska vi använda? Och här har vi definitivt kommit fram till att vi måste alltid använda flera metoder, inte bara en. Vi måste möjliggöra delaktighet, kommunicera att insamlingen finns och förstås väcka engagemang och dialog för att få folk att dela med sig och vilja berätta. Och möjliggöra delaktighet, få folk att förstå vad sin informi, varför ska jag överhuvudtaget lämna min berättelse till ett museum? Vi behöver skapa begripliga gränssnitt, förenkla, sänka tröskeln. Och kan vi bryta igenom filterbubblor? Det finns ju folk som överhuvudtaget inte intresserar sig för museer. Kan vi nå dem? När det gäller att förenkla då, så är det som sagt användargränssnitt. Helst skulle vi vilja ha en enda knapp. Tryck på den och lämna en berättelse. Nu är det ju förstås ett mycket krångligare formulär som finns i dagsläget. Vi behöver tänka över
utformning av frågor i digitala kanaler, se över bredden av kanaler, inte bara kommunicera via en, och väcka engagemang och vilja bidra. Metoder då, förstås. Som sagt, vi kan inte bara ha en enda metod, sätta upp en webbplats och tro att nu kommer det hända saker. Vi behöver se över möjligheten att publiken berättar fritt. Ska vi själva göra urval som museum? Ska vi komplettera med etnografiska observationer, djupintervjua eller samla data i stor skala, big data? Kommunikation, jag hoppar över lite grann för jag ser att det är 5 minuter kvar. När det gäller då spara, då, som det är lite vanvärd kallar det för, så till exempel, hur anpassar vi databaser och infrastrukturer till kedjor av objekt snarare än enskilda objekt? Det här att koppla ihop. Samlar vi något på de sociala medier så är det ju snarare en konversation, en enskild bild eller en enskild text, så som vi ofta tänker idag när det gäller digital lagring. Hur påverkar vi själva kulturarvsorganisationerna det insamlade materialet? I exemplet Refugee Sweden har vi fått högupplösta TIFF-filer, vilket arkivet vill ha, eftersom det är de standarder vi har arbetat med de senaste 15-20 åren. Och vi har klippt och klistrat in berättelserna. Jag har på så sätt tappat den kontext som de ursprungligen publicerades i, och det här för vi en dialog nu. Hur ska vi dokumentera den här Instagram-publiceringen som DN faktiskt gjorde? Och gör vi skärmdumpar av Instagram, hur visar vi dem på minnen.se? Ska vi göra det? I förmedlingsarbetet handlar det om att knyta samman digitala resurser och skapa relevant och funktionell koppling till insamlingsgränssnitten. Och vet vi egentligen vad som händer när insamling och förmedling smälter samman? Det är någonting som är ganska nytt. Och vi behöver ta ett kliv tillbaka och se över, men vad innebär det här nu, digitala tjänster och kanaler? Jag tror vi behöver kartlägga alla våra resurser och se hur det hänger ihop. Det här är inte en avbildning av ett reellt ekosystem, men det är mer en illustration över att gränssnitt och tjänster hänger ihop. Det är bra att vara medveten om det. Backend och frontend smälter samman. Och det här ställer förstås stora krav på en organisation. När vi är vana att jobba lite mer i silos, så här. I arbetet med digital insamling så är förstås, och det vill jag lyfta fram, digital kompetens central. Och det är ju självklart att säga i det här sammanhanget. Men när ni går tillbaka till era institutioner, förstår alla kollegor det verkligen? Jag vet och känner av erfarenhet att det är många som tycker att det här är stressande. Att plötsligt ska vi digitala människor gå och lägga oss i arkivets arbete och i annat som arkivet har till exempel tidigare skött frågelistverksamhet helt på egen hand. Nu ska vi plötsligt kliva ihop och jobba ihop hos en grupp med tvärkompetens. Vi behöver alltså jobba så här snarare, på tvärs över avdelningsgränser. Och att arbeta agilt i det här arbetet är jätteviktigt. Men för att citera Jane Audas tidigare idag, att you can't run an agile project in an agile institution. Vi som jobbar digitalt är vana att jobba mer agilt, att stanna upp och tänka efter och göra om och bygga vidare under resans gång. Men vi har inte riktigt den kapaciteten överallt i en organisation. Så det är någonting vi behöver se över. Tack! Jag tror jag höll tiden. Hörs vi nu också? Ja, hörs du också, Magnus? Kolla på den här micken. Nej. Nu hörs det. Bra. Jo, jag heter Wille Norrkrantz. Jag kommer från Statens historiska museer.
Och jag heter alltså Magnus Johansson, digitaliseringskoordinator vid Världskulturmuseerna. Och stort tack för att vi fick komma hit. Det känns jättekul att vara här. Och vi ska alltså prata om det här, hur vi gör våra gemensamma data mer tillgängliga. Och vad vi menar då specifikt är både för slutanvändare och för utvecklare. För att erfarenheterna från utvecklingsarbetet med den här appen som vi ska presentera har gjort att vi misstänker att tröskeln är lite för hög för att faktiskt komma ut med någonting konkret som når en publik utifrån det data som ligger i K-samsök. Och vi kommer alltså prata utifrån en utställningsapplikation och som Ville nämnde, den går alltså mot K-samsök. Och den här togs fram redan 2012 till en utställning på Etnografiska museet. Och då jobbade inte Ville på historiska, utan det var han som utvecklade appen och det var vi som beställde den. Och sedan har vi fortsatt att använda den här applikationen på flera andra utställningar. Idag är det 4 och vi kommer använda den på ytterligare några utställningar, planerar vi i alla fall. Och vi har hela tiden utvecklat den till varje ny utställning och framförallt har vi tagit fram ett administrationsgränssnitt. För när vi började tänkte att vi skulle använda den här på ytterligare en utställning så insåg vi att det är ju lite annat innehåll vi behöver i den här utställningen. Och då behöver vi kunna mappa om och styra om och välja exakt den informationen vi vill ha i nästa utställning. Och då var då vi insåg att det är ju det här administrationsgränssnittet som verkligen är lösningen på de problem som vi tidigare har sett. K-samsök har ju funnits ganska länge, men det har inte blivit så många applikationer som man kanske hoppades på i början. Men vi tror verkligen och kan verkligen se att det här administrationsgränssnittet som vi ska försöka förklara lite bättre längre fram kan vara väldigt användbart, inte bara för den här appen utan att det kan ske på en generell nivå och underlätta för alla utvecklare som vill kunna använda K-samsök. Man kanske kan säga att vår grundförhoppning var just att genom att använda K-samsök och peka ut en specifik utställning så skulle det göra att vi kunde plug and play på nästa utställning oavsett vilket museum det var. Men det var just det då som inte visade sig fungera i praktiken. Det krävs mer. Och just för att det är en utställningsapplikation så vill man ju ha ett mer kurerat innehåll och faktiskt kunna sortera och välja ut på ett annat sätt än bara det här rådatat. Så. Det här är en schematisk bild över hur appen fungerar och det bakomliggande flödet. Och som ni ser så behövs det en del komponenter. Längst till vänster där är Världskulturmuseernas databas som heter Kalotta. Så det kan ju vara ett annat system på ett annat museum. Det är just det som K-samsök ska överbrygga. Alla deltagande museer i K-samsök skickar sitt data in där. Och då kan man hämta det med ett mer gemensamt gränssnitt från K-samsök. Dock är bilder och sånt ligger kvar i den lokala databasen. Det är viktigt att peka ut. Och så kommer det till en webbserver och sen har vi i vårt fall då valt en iPad som gränssnitt. Det skulle kunna vara mobil eller dator också. Men så att det är en webbapplikation. Ja. Och det är bara en... Ja, det här är en bild på användargränssnittet. Den bygger på att man ska känna igen sig från utställningen och man klickar sig ner så att säga från monter till delmonter till objekt. Så, och det ni ser här det är en utdragen låda. Det finns ett antal lådor i utställningen där man, som man kan dra ut och titta på föremålen. Något kort om den här applikationen som jag vet att många av er ju har sett men kanske inte alla. Det var då för den här utställningen Magasinet, en etnografisk skattkammare som öppnade 2012 på Etnografiska museet. Ett öppet magasin, väldigt mycket föremål, 6000. Och vi skulle ju inte ha text om alla de här 6000 föremålen i utställningen. Men vi ville ju att besökare skulle ha möjlighet att kunna ta del av det här. Och då tänkte vi att det här måste man kunna hämta från databasen. Och det var viktigt då, så att vi ville ha en obruten digital kedja. Inte att göra ett uttag och hantera den informationen och bättra på den utanför databasen. Utan vi ville
kunna fylla på i databasen, och då skulle ju applikationen automatiskt uppdateras. Och som sagt, vi visste också att vi skulle inte hinna helt färdigt med alla 6000 föremål upp till den nivån vi kanske hade hoppats på. Men då hade vi ju möjlighet att komplettera det här i efterhand eftersom det är en basutställning. Och K-samsök ville vi också jobba mot från början. Dels för att genom K-samsök får vi inte tillgång bara till den egna databasens information, utan då får man ju tillgång till hela K-samsök. Och framförallt finns det då möjlighet för andra att använda samma lösning. Sen finns det en Google-karta också, men tanken är ju att en sån här applikation ska kunna utvecklas och hämta information från många andra källor. Ja, här ser ni en bild från magasinutställningen, och där framgår det ganska väl hur föremålsintensiv den är. Så att, det var förhoppningen att ni skulle förstå att det här går inte att ha skyltar som ens beskriver det mest basala om varje föremål, utan det enda chansen är att göra det digitalt. I dagsläget finns det 5 installationer av applikationen, precis som Magnus sa. Och ja, sanning med modifikation för korsvägar är inte invikt än, men det är i alla fall de 4 översta. Och det är ju Världskulturmuseer, förutom Göteborgs stadsmuseum då, och den är faktiskt en webbutställning, så den har inte en fysisk utställning i botten, utan den är I dagsläget. Jag tänkte att vi skulle klicka igenom och se igenom appen lite snabbt här. Vi har ganska dåligt med tid, men det blir väldigt abstrakt för er om ni inte får se alls hur det ser ut. Det här gränssnittet är så att säga grundupplägget, är samma på alla i alla installationer. Det vill säga att det är en kartbaserad navigation. Men kartorna är designade olika, och det är helt upp till användaren. De här bilderna ligger också i K-samsök, så att det kan det museum som vill använda här ladda upp de bilder som, och den designen man vill ha, så att säga. Och då finns det åtminstone 3 sätt att söka ett föremål. Ett är att klicka sig ner på den monter som man är intresserad av. I magasinet så har de teman. Här är en som heter organiskt. Har också en bokstav K, och det är ju för att man ska hitta den i utställningen, så är ju naturligtvis uppmärkt med de här bokstäverna och siffrorna också. Och då ser det ut så här, och det betyder när du står med din iPad i utställningen så är det precis det här du har framför ögonen. Samma vy, så att du förstår. Du behöver bara klicka på den lådan då, eller monterdelen som du är intresserad av. Nu tryckte jag på den där uppe till höger, som dessutom i verkligheten är rätt svår att nå, så man ser det nästan inte i verkligheten heller. Men på skärmen så blir det tydligare. Och man får inga ledtrådar egentligen, utan det är just det här upptäckarglädjen som är det fina i det här läget. Och säg att jag är nyfiken på den taggiga fisken. Klickar mig ner där. Ja, och då på en gång så får jag se att lite intressant information, så här, hur den faktiskt används, ser jag på den gamla bilden. Och jag ser också den här Google-kartan som Magnus pratade om, som visar att det är en liten ö som är inte så liten så att den inte ens syns på kartbilden. Det går också fritextsök om man istället då tänker jag är intresserad av att titta på hjälmar. Klickar man ner och kan då trycka på en visa var, som blinkande grön plutt som visar vart jag ska gå någonstans. En fin vidareutveckling skulle vara att man också visade var jag står just nu, men den tekniken har vi inte riktigt än. Och sen slutligen, det tredje sättet är att det finns tematiska spår. Det är ett sätt då att faktiskt, trots att den här utställningen är en magasinsutställning som är väldigt öppen, så går det ändå att få in mera tematiska spår. Hoppsan, nu har vi lite tid kvar. Ja, det har vi. Men vi vill ju fortsätta utveckla den här appen och har gjort lite grann för varje ny. Vi har lagt till den här sökfunktionen, möjlighet att se en bild i textrutan och så vidare. Och framförallt är det ju den här administrationsgränssnittet. Men även databasen kan man behöva bättra på. Man kan behöva skapa nya dataelement, nya tjänster eller register, eller hur man nu har för struktur i sin databas. Nya media, vi har film i den här, och ljud blev vi plötsligt tvungna att kunna hantera, för det vill vi ha med. Och man kan behöva skapa nya relationer om man inte har haft den typen av relationer tidigare i databasen.
Och sedan måste man ju mappa det här då mot K-samsök. Och det kan ju röra sig både om att man ska mappa det nya innehållet, men även att man måste se över mappningen på det gamla. För det vet vi alla som levererar till K-samsök att mappningen kan ständigt bli bättre. Och det finns ju ett antal problem då som vi har sett. Och för de flesta av er så är de välkända. Olika museer kallar saker, olika saker för samma sak, eller samma sak kallas för olika saker. Och då behöver man styra om och mappa om den här informationen. Man behöver rätta till. Det behöver inte vara att ett museum har mappat fel, men i just den här utställningsappen vill jag inte att använda beskrivningen som jag kanske ville i den förra, utan jag vill använda den på ett annat ställe. Logiken kan man också behöva ändra. Man vill ju oftast bara ha ett urval av informationen. Och i en applikation kan vi ha, om inte den finns så vill jag ha den. Men i nästa applikation kan det ju vara en annan logik. Så den skulle man också vilja kunna ändra. Aktivera och inaktivera olika typer av funktioner. Antalet relationer, en del objekt har jättemycket relationer. Och då kan det se plötsligt väldigt konstigt ut i applikationsgränssnittet. Så det kan man också vilja begränsa. Man kan väl göra ett urval ifall det finns otroligt mycket bilder som det finns på vissa. Ja, precis. Det kan ju vara relaterade bilder som kan vara 400 till exempel. Precis. Ja, här då, det är en skärmdump på hur administrationsgränssnittet ser ut i appen idag. Och det är ganska, det är inte så användarvänligt, för vi har tagit fram det med en liten budget. Men det är bara för att visa lite grann vad vi insåg krävdes. Och då är det vänstra kolumnerna är det som man får in data från K-samsök, och höger så pekar vi så att säga ut var det ska synas i applikationen. Och med den här erfarenheten då så har vi kommit fram till en lösningsidé där vi egentligen skulle göra det här admin-gränssnittet och applikationerna mera modulära, för på det sättet så skulle man egentligen, alltså det här behovet av att kurera och kunna strukturera om data från K-samsök, det finns ju för alla egentligen som vill inte bara göra en fritextsökning i K-samsök. Så att då skulle man kunna frigöra administrationsgränssnittet lite grann, ungefär som man har ett WordPress som uppdateringsgränssnitt, fast sen så kan man ha massa teman då för att faktiskt skapa webbplatser som ser och fungerar olika ut. Det är vår idé. Alltså att det ligger lite grann emellan då, databas, K-samsök, administrationsgränssnitt. Man kanske också skulle kunna tänka sig att i det fallet bygga ut det till att hämta från fler datakällor än K-samsök. Och det här är en schematisk bild på hur den idén ser ut då. Då skulle man kunna frikoppla admin-gränssnittet så att det skickar data också. Då kan man välja kanske andra format än XML också. Så här är alltså inte gjort nu, utan det här är en idé vi har för framtiden. Och det här är ett exempel på, mer kodexempel på hur man vill kunna strukturera om. Om man söker ett objekt så ligger en del data på själva objektet, alltså föremålet. Och sen finns det annat som är relaterat till föremålet. Så man behöver ställa så att säga mycket frågor till det här API-et. Och då gör man det istället i det här admin-gränssnittet, och så får man ut något som är paketerat på ett sätt som liknar det som man ser på skärmen. Här är ett exempel på hur det då skulle kunna fungera i den här magasinet-appen. Vi vill visa det här. Vi vill visa en titel, en rubrik menar jag, en text, en bild, en monternummer. Då skulle det, om det såg ut så här när det kom in till maskinen, låg titel, text, bildtext och så vidare, så skulle det vara otroligt lätt för en utvecklare att hantera det här. Så är det inte nu idag. Så att vi tänker att det här admin-gränssnittet skulle kunna förkorta utvecklingstiden för applikationer något enormt, och alltså också spara pengar. Ja, vi är lite grann här på scenen för att fiska efter partners helt enkelt. Så att vi tänker oss, där, om det finns ett intresse så skulle man kunna tänka vidare och se hur man då skulle kunna lägga en sån här lösning. Om open source skulle K-samsök kunna vara mamma och pappa till det här, eller finns det andra lösningar? Det här är länkar till dem som finns. Jag vet inte hur länge jag ska hitta den för att man ska hinna se. Men det här kommer ju ligga ute på Digikults hemsida. Och här är våra kontaktuppgifter om ni är intresserade av att prata vidare om det. Tycker det låter intressant. 14.30. Ja, 14.30.
Okej, nu är vi egentligen i botten, men jag tycker vi ska ha lite tid. Kajsa och Kalle, om ni vill komma upp på scenen. För det finns säkert frågor här. Några stycken. En eller två innan vi tar kaffe. Inga frågor, alla vill bara ha kaffe. Ja, det är lite sent. Jag blev väldigt inspirerad av Hedemora. Det var när man jobbar på en institution, en tung institution, så kändes det så här befriande. Mm. Och också ringar in det här med samverkan, vilket alla era tre presentationer egentligen handlar väldigt mycket om, ju samarbete, samverkan. Och det känns verkligen som den röda tråden under de här dagarna. Men ja, jag frågar Kajsen frågar då i alla fall varför jag det här med att samarbeta med Dagens Nyheter, liksom, Migrationsverk, andra typer av aktörer som kanske inte kan du liksom utveckla. Vilka har de stora utmaningarna varit i det? Vi har ju precis börjat och det har inte varit, de stora utmaningarna har varit till exempel att när vi ska få över materialet, vilken form ska det vara fritt tillgängligt, och det som ligger på minnen, jag har ju ingen copyright på det, utan det är ju CC-licensierat och det är ett krav. Sen att försöka hitta, alltså det är DN, Wolodarski och så vidare, en väldigt upptagen person, få svar på frågor, snabbt lösa, vi har skrivit avtal med båda de här parterna för samverkan och få till det så att det funkar och vi kommer igång med arbetet. Men sen mycket, mycket spännande, för vi behöver ju se utanför museisektorn och inte bara, vi har ju våra invanda mönster, men jag tror att vi kan nå fler genom att tänka lite i andra banor också. Ja, ja. Och Wille och Magnus, har ni några drömsamarbetspartner? De som stod där? Nej, men egentligen är det ju alla som använder K-Samsöks API, och vi hade ett litet informellt möte igår, så att vi hoppas ju kunna få till ett sånt ganska snart. Ja. Riksantikvarieämbetet, Prisma var ju jätteroligt precis, att Prisma höra här, för de planerar ju också att använda K-Samsök. Ja. Ja, fråga. Nu händer det något. Ja. Samarbete det kan jag säga, det missade vi faktiskt lite i vår presentation, att det här är det här behovet av ett mer lätthanterligt admin-gränssnitt mellan K-Samsök och det man vill visa. Det har funnits från två håll, dels från det här arbetet med våran utställningsapp, men också i det här samarbetet som Per pratar om, där också historiska är en del, som är ett samarbete som redan har pågått i flera år kring ett sök i samlingarna. Ja. Så att det är liksom de två grejerna tillsammans som har lett in i det här, men vi missade att presentera. Ja. Där, ta en sista fråga därifrån. Snabbt till Kalle där, om QR-koder. Det stora problemet med QR-koder är ändå liksom just också att det inte finns någon standardiserad app för att läsa dem. Riktigt. Finns det, är det någonting som liksom Wikipedia jobbar med? Frågan var, det finns ju ingen standardiserad app för att läsa QR-koder. Jobbar Wikimedia med en sån lösning? Ja, det kan inte jag svara på vad Wikimedia gör riktigt så. Vi har haft samarbete med dem att Wikimedia Sverige har sponsrat Hedemora Gammelgårds skyltar och så, men jag är inte nog insatt i hur de jobbar med tekniken. Det finns ju flera representanter som säkert kan svara på det. Men jag vet att vi har haft lite problem med att Android och iPhone har haft vissa problem med att läsa koderna, så det stämmer. Tack, då tar vi kaffepaus och är tillbaka 3:00.